Om blåkläder var toapapper så skulle det inte vara något larvigt silkesmjukt lullull som man mjäkigt smetar runt på känsliga kontorsrumpor. Nej, blåkläder hade sandblästrat hela arslet, eftertorkat med extra grov spritindrängt smärgelduk och sen tvingat på dig tajta långkalsonger i ren glasull. Aj, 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 aj. Blåkläder, de tuffaste arbetskläderna på marknaden.